Så ja, då är vi på väg till skolan och lite så här, god morgon, det var lite kul igår när jag skulle hem från jobbet. När jag kom hem från jobbet så ringde jobbet och jag bara nej, varför ringer de så här sent, nu vill de ju verkligen någonting. Men det var så vanligt, det var bara att jag lånade till Felix nycklar igår, alltså arbetsledaren. Och jag kanske råkade glömma att lämna tillbaka dem innan jag åkte här. Så att jag råkade få med mig den. Så det är inte riktigt hur de låste och stängde på jobbet. Men det löser sig nog. Så jag ska komma till min skola idag och hämta dem så att han har dem till sen i alla fall. Men som sagt, det tyckte var lite kul. Men jag fick så panik och jag bara nej. Vill jag att jag ska öppna imorgon? Det kan jag inte få jobba. Eller vill jag att jag ska jobba imorgon? Så jag bara, vad vill någon? Nej, sluta här. Och jag bara, det var bara därför. Först var jag mest rädd och bara, du måste åka hit nu igen. Mamma, nej. Men så allvarligt var det inte. Det var bara att han kommer till min skola imorgon. Så att eller idag blir det ju. Vi blir mus. Det är fortfarande snö ute. Cirka 0,2 minus ute. Jag ser säkert ut som en säck potatis. Men vad gör det om 100 år? Så det är precis att det är ledarskap. Jag bara sitter här njuter för jag förstår att alla lämnar mig. För folk ska träna och gymma och vara healthy. Men som jag själv bara, nej. Fet och lycklig, det är mitt mått. Och nästan så att jag borde gymma. Men jag har inget gymkort längre. Mamma har sagt upp det eftersom att jag aldrig var på gymmet. Vilket jag kan förstå. Så att, nej. Så jag ser det direkt efter vlogg. Jag skulle gå till kansliet och fråga efter lite saker. Vi till någon som har bett. Men nej. Nej, det gick inte så bra eftersom att de har fikarast. När de har fikarast så får man inte störa dem. Alltså liksom de bara, vi hjälper inte, vi har fikarast nu. Man bara, ja, men jag behöver hjälp. Alltså jag behöver verkligen hjälp. Alltså jag behöver hjälp av er. Men de har fikarasten helig. Man bara, okej. Så jag sitter bara här, ska redigera som sagt. Man njuter av livet, bara tar det lugnt. Nu är vi på väg till matsalen. Vi ska äta, det blir god mat, det är potatis, mos och fisk. Get a nice, fast jag gillar faktiskt fisk, det är inte många som tror det, men ja. Före så diskuterade vi studenten och det är spår. Men Felicia, allting kan inte handla om dig. Ja, men ni får prata. Ja, jag tänkte om dem, men jag tänkte om de ser. Men man får säga vad man vill här i världen. Nej, så jag tror att vår student kommer bli jättebra förhoppningsvis. Ingen kommer ramla, ingen kommer skada sig. Dock måste vi gå upp till 4 på morgonen för att börja fixa oss för studentfrukosten. Alltså hörni, 4 på morgonen är för tidigt för att överleva. Jag kommer inte ens ha börjat sova då. Så att vi lär oss verkligen se vad som händer. Nu ska vi falla äta. Och det är jävligt. Behöver jag hålla dig igen, Sara? Nej, jag tänker att de har lagt grus här. Alltså det halkar inte som igår. Nej, inte lika mycket. Men idag var det mycket kallare än igår. Ja, det är jättekallt. Usch. Nej, jag vet inte. Jag vet. Jag är oklart. Vet ni vad? Nu tar vi helg. Nu är det äntligen skolveckan slut. Och vi taggar en jobbhelg. Alltså jag bara, va? Alltså först så trodde jag att jag var ledig. Sen bara, just det, nej, det är min jobbhelg tydligen. Så att det är inte riktigt ledigt. Men vad ska man göra? Vad ska man göra? Jag ska tydligen öppna. Jag ska mysa. Men först så ska vi bara njuta den. Och fredag får jag jobba på lördag söndag. Men idag ska vi bara njuta. Det är helg och det är ledigt. Och bara ja, mysa och njuta här av livet. Eftersom att har man gått i en veckskola hela veckan, även fast jag inte har så jobbig skolvecka och typ är ledig mer typ än man är i skola, så är det ändå skönt att bara komma hem. Jag måste börja komma ihåg andas när jag pratar. Så är det ändå så här, komma hem, mysa, njuta av livet. Inte riktigt vad som händer. Jag vet bara att jag vill duscha. Alltså jag känner mig så ofräsch. Jag ser ofräsch ut. Jag har klätt mig som typ en skogsmulla som bara, hallå. Så det är inte nice, men vad ska man göra? Ja, jag kommer aldrig slå mig på mig nu, så man ska fixa sig varje dag. Men som själv bara händer några gånger i månaden. När man verkligen ser ut som en damn ass dash bitch i 60 ass bomb. Men oftast ser jag ut som en skogsmulle. Är det där min spårvagn? Okej, bye bitch. Det är min spårvagn. Alltså jag orkar inte. Alltså tydligen var det en scen som jag visste om. Annars hade jag hunnit med det, men nu är det 10 minuter kvar till nästa fan då. När spårvagnen var så full så man fick typ verkligen tränga sig in. Och så tycker det så kul att vissa såhär typ, alltså okej om typ att det var typ gamla människor som typ inte klarar av att gå så, men är det typ 20-ish år
Ja, men då kan, och sen alltså, då kan du faktiskt gå en hållplats, tycker jag. Nej, du ska tränga dig verkligen in. Åka en hållplats och blir så här trött. Varför kunde det inte vara gott den där hållplatsen? Lika så till exempel om folk som bara ska verkligen tränga in sig med en barnvagn. Åka en hållplats och man bara, herre du, du har skapat kaos. Kaos! För en hållplats. Är det verkligen värt det? Skillnad typ som, alltså jag vet inte, då typ pia hållplatser. Jag trängde mig in. Men jag tycker det är lite så här annorlunda för att det är ändå längre. För alltså är det bara en hållplats så är det fett och onödigt och fett och värt det. Så att, så bara, det ska man inte göra, men ja, ja, vad ska man göra? Folk är som de är och folk kan inte tänka vilket är städ, men ja, ja. Jag är där 100 år. På väg hem, lite så här vinter, det är snö, det är mysigt och fint. Ska alldeles strax hem, gå på toa, njuta och bara ta det lugnt. Och duscha, alltså jag måste duscha, alltså jag känner mig så ofräsch. Jag ser ut som en du behöver värsta pannkaksbulle, alltså hör ni. Jag ser ut som en pannkaksbulle. Det är inte nice, ska ni veta. Är det här jag bor? Nej, jag bor inte alls. Åh gud, jag har bott i samma hus i 19 år och kan fortfarande vara förvirrad om jag har gått rätt eller fel. Man bara, good work Fredrik, good work. Jag kanske inte har duschat, jag kanske bara har legat i sängen, jag kanske bara har snappat, men jag har njutit. Alltså jag flyr ingenstans, det syns inte att mina föräldrar skulle iväg. De bara, hej då, jag bara, var ska du? Vi ska på vita SM-match. Man bara, okej, bye. Så att jag kommer vara ensam, jag tänkte ge 10, vilket är nice. Man bara sitter där och bara, nej, mamma bara, det finns mat där, finns det pepparkakor, jag ska duscha. Och bara njut här av livet, tror jag. Vi lär och märker se vad som händer, men duscha och mat är fan vad som sker. Lyckan är i alla fall. Jag väntar på mat. Man var bara, ja, vi ska gå ut och hästen nu. Jag fixar mat, det finns kylskåpet. Det är bara värma. Man bara, ja. Även fast jag gillar mat, så är det ändå skönt att det finns färdiggjort. För vem gillar inte att bara kunna gå ner, lägga in hit och bara vänta på att det ska bli mysigt. Och sen tycker jag att det är kul, jag upptäckte det nu. Jag berättade ju om när jag var fet åt popcorn att jag råkade ha ingefära. Nu har de fixat så att det står ingefära här. Så att det slipper bli mer missöden, för det skulle vara lite tråkigt. Så nu ska vi äta. Och jag kom på exakt vad vi ska göra sen för julvardagen lite. Jag har ju köpt en ansiktsmask. Det var ju tag sen. Så jag kanske köpte den. Nej, nu köpte jag den. I augusti? Nej, oktober. Ja, någonstans på hösten. Och jag har ju fortfarande inte testat den, så att den ska vi testa och se om det blir bra eller om min hy typ gråter efter det. Vi lär och märka se vad som händer och sker. Så, alltså man kommer att vi ska testa den här och den heter Carbonated Bubble Clay Mask. Och någonting jag inte förstår, för det var på Kina, så man bara, gud, har den gått ut? Den går ut 2020, så att den är good to go. Vet inte riktigt hur man ska göra, men om det blir, alltså jag hoppas jag ser ut som en mål, för det skulle vara jättekul, men vi lär och märka se om jag ens får upp den. Men nu ska vi falla testa den här masken och se om det blir mirakel eller om min hud kommer bara, Fredrik, vi hatar dig. Dock förstår jag inte vad det är som låter, det bara. Så jag trodde det skulle vara någon pensel eller någonting, men alltså det är inget, alltså. Jo. Det ramlade ut en pensel. Fan, okej. Gud. Jag hittade en pensel och nu har den kommit överallt, alltså det, gud, den kom överallt. Men jaja. Masken är på. Just nu ser det ut som en vanlig mask, vilket som helst. Den är jättekall dock, men det kan vara för att den har varit i drömmen och jag brukar alltid ha balkongdörren uppe, så det kan vara därför. Men jag vet inte, men den är fall på. Vi lär märka se vad som händer och sker. Uppdatering. Det händer inte så mycket just nu, men alltså det här är det mest obehagliga jag har gjort. Alltså jag vet inte riktigt hur jag ska beskriva känslan som händer i mitt ansikte. Alltså det känns ju verkligen att någonting händer. Och ni hör inte, eller hör ni? Men det är någonting som låter. Oh, vad kommer det? Alltså det här var, oh, alltså gud, alltså jag får lite panik. Alltså det här var jätteobehagligt. Gud, alltså det blev större, eller? Alltså jag vet inte, men det var jätteobehagligt. Alltså gud. Vad ful jag är. Uppdatering.
Jag vet inte riktigt vad som hände här. Alltså, har jag lagat regga mitt hår där det har försvunnit. Men jag är Fredrik, the big cloud. Welcome to my world. Nej, men alltså liksom allvarligt, jag är ju faktiskt typ ett moln. Alltså det här trodde jag faktiskt inte, men jag ser ju ut så att jag typ har gått upp typ 40 kilo bara i ansiktet, men... Och den här obehagskänslan har försvunnit, så det är nice, nice, nice. Men det är fortfarande det här ljudet, men just den här, vad händer, känslan är inte kvar. Ja, roliga så här blev det inte, alltså det har typ försvunnit allting, så den typ... Alltså den är kladdig, den är lite stel, men vad gör det om 100 år? Ja, sen så, alltså roligt så som sagt blir det inte. Jag tänkte så här, klockan nu, 8:45. Mina föräldrar kommer om typ 45 minuter att vara på match som sagt. Jag ska nog inte göra så mycket mer. Jag ska typ tvätta av det här, borsta tänderna, duscha, mysa här i livet och äta lite pepparkakor, tänkte jag. Så att jag säger så här, tack för att du följde med idag. Vi syns imorgon. Puss och kram, vi hörs.